Ett stort grattis till Christian Olsson, en fantastisk idrottsman. Ja, jag var ju på plats nere i München när svenskarna tog guld, och framförallt Christian då. Och när man ser de ögonen han har när han står vid pallen så fattar man att... Hej! Mitt namn är Tony Rickardsson. Jag vill bara säga grattis, ja, till årets manliga idrottare, Christian Olsson. Det är en värdig vinnare. Själv så har jag inte fått något pris. Men bara att ni ska veta att jag respekterar det här beslutet. Jag menar, det är ju en fantastisk insats som han har gjort. Stå där i en varm och skön inomhushall och springa så där jättefort i 25 meter och hoppa ner i sandlådan. Det är bra gjort, Christian. Och framförallt så är det ju jävligt manligt. Med kortbyxor i polyester, minetrosa och ring i örat. Jag menar, det är ju inte som jag som kör speedway med brutna handleder, svamp i skrevet och som spyr i hjälmen när jag tar VM-guld. För femte gången. Men det är väl omanligt det. När jag snurrar runt i 120 km i timmen, 60 hit om dagen, upp klockan 3 på morgonen, 320 mil i bussen, färjan över, ny tävling, England. 30 hit, vurpa, bacon, röntgen, gipsa bägge armarna, färjan över, ny tävling, Polen och bajamaja i Krakow. Nej då. Nej då, jag är inte bitter. Ja, men det finns ju många representanter här ikväll för sporten som är mycket manligare än den jag håller på med. Jag menar... Pingpong. Ja, det vet man ju själv när man var liten och gick till ungdomsgården efter skolan och koronspelet var bokat, så man fick spela pingpong istället. Det var ju jävligt manligt. Tjejerna stod och suktade ut med väggarna där. Eller hur, Jörgen? Och Börje Salming, vad fan jag menar, det gör ju skitont att få en tackling med såna här stora mjuka vantar. Och sen åka ut i båset och vila sig 27 minuter. Och få bli omplåstrad med salva i ansiktet och varm dryck. Och sen bara få massage och 24 miljoner dollar. Jag menar, det. Det måste ju svida något fruktansvärt att börja, det förstår jag ju. Nej då. Så jag är inte bitter. Jag menar, bara det får komma hit och se Globen. För fjärde gången. Om du kan säga till mig det att håll min stol, Tony, jag ska bara upp och hämta priset. Det har jag gjort 4 år i rad nu. Men jag ställer upp igen, självklart. Ja, men det är skillnad. Ta Patrik Sjöberg till exempel. Fan, rakt upp i luften och sen landa i en sån här stor otäck matta. Man, det är ju hårda killar vi pratar om här. Brottarna, Abraham, man skulle aldrig våga. Upp där på mattan och kramas. Och misa, det är ju skittufft, ja, för fan. Och alla fotbollslirarna här, 2x45 minuter, springa runt i kortbyxor med i solen med kompisarna och sparka boll. Det är ju oerhört manligt. Det är tufft. Nej, det är inte så att jag inte unnar den här jävla fjollan där priset. Det är klart jag gör. Han har tränat i sandlådan i 4 år nu och flyttat till Monaco och kan inte språket, så han... Han behöver verkligen den här uppmuntran. Ja, fan. Så jag vill citera Per Elofsson. En riktig manlig förebild som gjort karriär i kroppsstrumpa. Jag vill tacka mamma och pappa. Ja, men det är ju skittufft, för fan. Så skit ner det nu, så syns vi nästa år igen. Hej. Robert Gustafsson, mina damer och herrar.